Och välkomna till Uppfinnarfilles julspecial. Idag, på självaste julafton, tänkte jag visa några experiment som passar speciellt bra nu under julhelgen. De flesta kommer vara favoriter i repris. Och jag tänkte börja med att skapa lite julstämning genom att tända ett ljus. Och sen tänkte jag skapa lite mer julstämning genom att tända ett tomteblås för att förhöja effekten. Tänd på det här! Ja, så där. Känner ni nu hur julmagin infinner sig? Nu är det julafton. Ja, då var det väl dags att köra igång med experimenten då. Och jag tänkte börja med att visa experimentet russinhissen, en gammal klassiker. Eftersom russin används väldigt mycket just i jultid. Man har dem till glöggen. Och sen har man dem i lussekatter också. Så det här experimentet passar väldigt bra just nu. Okej, så kommer russinhissen här. Okej, då kör vi russinhissen. Då börjar med att hälla upp sockerdricka i en vas. Och sen tar jag några russin. Och stoppar ner i sockerdrickan. Och där sjunker russinna till botten. Och sen lyfts de upp. Och hur fungerar det här då? Jo, kolsyran i läsken tar tag i russinna, lyfter upp dem mot ytan och där spricker bubblorna, russinna åker ner igen. Och sen tar nya bubblor tag i russinna och de åker upp och ner, ända till kolsyran tar slut. Så nu kan ni se vad ni kan göra med russinna om ni inte vill ha dem i glöggen. Ja, och då går vi vidare. I nästa experiment ska jag experimentera med rödkål. För rödkål brukar man ha i salladen på julbordet.
Och om man kokar ett rödkålshuvud i en halvtimme och sen tar man reda på spadet och samlar upp det på en flaska så här kan man göra ett häftigt experiment med det. Och då häller man upp rödkålsspadet i två glas så här. Och sen tar man lite citronsyra och häller i det ena glaset. Och rödkålsspadet byter färg till rött. En riktig julig färg också. Coolt, va? Och sen tar jag det andra glaset. Och i det häller jag ner lite bikarbonat. Bikarbonat har man när man bakar pepparkakor ibland. Och ser ni att spadet byter färg igen, men den här gången blir det blågrönt. Coolt, va? När man blandar citronsyra i rödkålsspadet blir det rött. Och sen när man blandar bikarbonat i rödkålsspad så blir det blågrönt. Och sen kan man om man vill blanda ihop de här två färgerna. Och då kan ni se att vi är tillbaka till samma lila färg som vi var från början. Det var ännu ett coolt experiment med lite ingredienser som man har på julbordet. Då hade jag kommit fram till det sista experimentet i den här julspecialen. Till jul har man ju väldigt mycket brinnande ljus. Och det är ju mysig julstämning, men det är ju också ganska farligt med eld. Så därför tänkte jag släcka det här ljuset på kemisk väg, förstås. Och det tänkte jag göra, återigen, med några julingredienser. Så då har jag en tillbringare och i tillbringaren tänker jag blanda
ungefär en deciliter ättik sprit. Ättik sprit använder man ju för att lägga in sill som man har på julbordet. Och sen ska jag även här använda bikarbonat, och det har man ju som sagt var när man bakar pepparkakor. Även en julingrediens alltså. Ja, då häller jag alltså ner en matsked bikarbonat i ättiksspriten. Och då bubblar det som ett tomtebrus, verkligen. Och sen när man har låtit blandningen av ättiksprit och bikarbonat bubbla ett tag, så lutar man tillbringaren mot ljuset utan att hälla vätskan. Och ljuset slocknar. Det var julmagi, va? Nej, det var inte julmagi som släckte ljuset, utan bara en kemisk reaktion mellan bikarbonat och ättiksprit. Och i den kemiska reaktionen bildas en gas. Det är gasen koldioxid som bildas. Och koldioxid är en tung gas, och därför stannar den kvar i tillbringaren. Den far inte upp i luften som andra gaser gör, utan den här stannar kvar i tillbringaren. Och den är tyngre än vad luft är, och därför kväver den lågan. Och den är osynlig, så den syns inte. Så var det med det. Ja, det var det jag hade att bjuda på denna julafton. Som ni nu förstår så finns det även kemi på julen. Så, då avslutar vi det här med att tända ännu ett tomtebloss. Och den här gången blir det dubbelt upp. God jul på er alla, och tack så mycket.